Men jag tycker att de har... Ja. Jag tycker att kommer dit kan man få se det ett som kommer. Ja, men vi vet inte hur många de är. Jag tror de har minst 6 barn. Ja, jag sa att jag kan ju att skaffa ungar där. Alltså det kan komma... Det kan komma 2 mammor och sen är det 10 ungar. Ja, om det finns kvar. Och sen är det till samma håll på allihopa. Ja, så att när man klämt ut en så kommer det ny på en gång. Ja, det. Så i morse vaknade jag 20:08. Ja. Då lät det som de höll på att kasta några gamla sängar i en plåtcontainer uppe på övervåningen. Och det var liksom, jag höll på i 30 minuter, sen surade jag ur och så drog jag täcket över huvudet och jag bara, helvete! Stimmar det så väldigt? Ja, men du vet hur det låter att slänga någonting i en Jo, det skramlar ju. container. Det ekar och skramlar ju som fan det. Det är så jävla. Ja. Vad gör man för någonting för att få till det som det ljud? Ja, man undrar vad är det som gör det? Jag sa det till Marie, de står väl säkert som 40 sängar i ett rum.